Roy Lindahl. Fantastiskt bra. Jag tycker det är klart svensk grepp. Gedine går ända ner till Hedvig Lindahl. Optimal, maximal prestation. Lindahl, misslyckad spark. Nej, jag är faktiskt väldigt stolt. Har ett skott därifrån. Det är otroligt fokuserat. Så också Hedvig Lindahl. Ja, det är kliniskt. Man blir glad när man ser sånt. Fantastiskt bra, optimal, maximal prestation. Ja, det är kliniskt. Man blir glad när man ser sånt.